God middag, kära Ålis lovers. Det råder harmoni i min själ dagen till ära. Hjärnan och arkitekten bakom framgångarna under 2000-talet, Kent Nubben Norberg, är åter tillbaks i Timrå IK. HV71 är eliminerade ur SM-slutspelet. Tisdagen den 15 mars 2011 var onekligen en stor dag i svensk ishockey. En seger för sporten när ett stycke svensk historia skrevs. Tack, älskade Gnaget, för att ni släckte belysningen för bibelfascisterna från Jerusalem. Hoppas det sved och ni led ordentligt, Martin Törnberg och Per Lidin. Jag är bara lagomt åter för all skit man fått genomlida tack vare er. Hoppas sommaren blir extremt lång i år och liksom dröjer sig kvar innan första nedsläpp tar vid. För det skall göra ont att bli avklädd och förödmjukad. Så skönt att se smärtan på alla självgoda dårar i Jönköping. Nu är det bara att hoppas att Modo Hockey också ramlar ur elitserien. För då kan det stå där med sina två SM-guld på fickan och näst finaste arenan i allsvenskan och skryta. För enligt regelverket kan man inte få några extra poäng för antalet bucklor historiskt sett. Den 8 april hoppas jag Södertälje förorsakar en total solförmörkelse i Örnsköldsvik. För då blir det fest. Då ska jag ta en sväng förbi Harris och svinga en bägare i Timrå-tröja. Och vad ska Jesus säga nu och då? Åh herregud, förälsningen är nära du. Som en filt av bomull bildas lager på lager runt om mitt hjärta. Plötsligt finns det tro, hopp och kärlek igen efter en vinter fylld av smärta. Det öppna brev jag författade till Stefan Lindqvist 6 mars har sannerligen tagit skruv. Jag känner mig ordentligt tillfreds med hur Timrå IK ser ut att positionera sig framöver. Vi går en spännande framtid till mötes. Fantastiskt! Det kan gå! Ja, det kan det faktiskt. En kall öl och en bakad snus på detta gott folk. Vi säger så och lämnar över taktpinnen till Gene Chandler för lite feelgood-känsla i guld med Duke of Earl. Sträck ut högt början i nubben och cirkulera långsamt. Femmans växel in och plattan i mattan så hörs vi snart igen.